Hej allesammans. Jag tycker ni ska smsa till kollegor att de bör komma hit. Det är lite för lite folk här tycker jag. Med tanke på att vi samtalar nu i tre kvart om en strategiskt betydelsefull fråga för två nationer. Så vi hoppas på ännu större intresse. Det finns någonting... Hallå? Tack. Det finns någonting som är tämligen uttjatat i offentliga sammanhang. Det är en förkortning som heter GDPR. Jag tänker inte tjata om den. Jag bara konstaterar att om ni har bestämt er för att befinna er i det offentliga rummet så medför det vissa konsekvenser. Det kan till exempel hamna på film och bild. Så vet ni det. Vi ska diskutera gränshinderfrågan. Vi ska diskutera arbetsmarknaden specifikt mellan Sverige och Danmark, mellan i Öresundsregionen. Och för att levandegöra ämnet och hålla er som endast lyssnar, inte finns på scenen, lite på tårna, så ska jag genomföra ett test. Jag vill nu veta först, hur många danska medborgare finns det här i rummet? Helle, då är du nu exkluderad från detta test. Du får inte vara med. Jag kommer ställa tre frågor. Och ni ska räcka upp handen om ni är säkra på att ni kan svaret. Det är inte säkert att jag testar er. Utan jag bara kollar om ni är säkra på att ni kan svaret. Och framåt slutet så tar vi naturligtvis svaren som då flitiga åhörare har googlat fram ifall ni inte klarar det. Så har vi idkat lite allmänbildning också. Så fråga nummer ett är, hur mycket blir det om jag lägger ihop 1,5 med 4,5? Hur mycket blir 1,5 plus 4,5? Ja, där har vi två som är helt, tre, fyra är helt säkra på svaret. Fem numera. Bra, tack. Då är nästa fråga, vad är stramkurs? Stramkurs, vad är det? Tre, fyra. Fyra kan. Det var bra faktiskt. Okej, okay. Sista frågan. Mikael Poulsen är frontman och sångare i en dansk rockgrupp. Vet ni vad rockgruppen heter? Oh my god. Jag blir förtvivlad. Det är hemskt detta. Jag ber om assistans på scenen, annars bryter jag ihop över denna okunskap. Carl-Johan Sonesson, Region Skånes ordförande, tillika näst formän i Greater Copenhagen. Det. Och det är Greater Copenhagen som står värd för detta. Jag kallar samtidigt in vår S-riksdagsledamot, ursprungligen från Lund, Elin Gustafsson. Och det är ett nöje att ha statssekreterare Niklas Johansson på plats. Här ser ni då tre politiker på olika roller, olika nivåer, som alla har ett engagemang i den fråga vi ska diskutera. Och då hade jag tänkt att ge dig, Carl-Johan, lite tid i början på att förklara vad Greater Copenhagen är. För du tror kanske att alla vet, men det gör de inte. Nej. Nej. Och det är inte så lätt att veta. Nej. Men man kan säga det väldigt enkelt, Jan, genom att säga att det är en gemensam vision som vi har mellan två länder, fyra regioner och 85 kommuner. 85 kommuner, det är en himla massa i så trång region. Precis, så 1, 2, 4, 85. Det är talserien. Och 85 kommuner, det är då de halländska kommunerna, Region Skånes 33 kommuner. Sen är det ju Region Själlands olika kommuner. Sen har vi Region Själland, Region Huvudstaden, Region Halland, Region Skåne. Ja. Varför säger man ibland Greater Copenhagen Skåne Committee? Ja, det sa man fram till att vi tog bort det heter ju Greater Copenhagen. Ja. Sen så när vi bildade Greater Copenhagen så var det ju vissa på den skånska sidan som gärna ville ha med Skåne i namnet. Ja. Så när vi har styrelsemöten så kallar vi oss för Greater Copenhagen Skåne Committee. Men det är ju varumärket är Greater Copenhagen. Så du är i själva verket en riktig Köpenhavner nu?
Ja, jag är ju en del i den här great. Ja, kolla ordentligt. Så att det vi är ju halvdanska också. Ju. Jag menar, så det är östdanska, ja, så att det känns rätt naturligt. Nå, Karl-Johan, gör ni något nyttigt eller träffas ni bara tre gånger om året och dricker en öl? Ja, vi dricker ju en och annan öl, det gör vi. Men vi gör också nyttiga saker. Vad gör ni? Vi träffas och avhandlar då gränshinderfrågor, men vi har också specifikt gemensamt tagit fram en trafikcharter, alltså ett dokument som vi nu stödjer varandra i de krav vi har gentemot statsmakten på olika sätt, den danska och svenska regeringen, om infrastruktursatsningar som är till gagn i Öresundsregionen. Och då tror vi att eftersom vi är en sån stor massa tillsammans, många kommuner, fyra regioner och så vidare, så, och vi har en gemensam infrastrukturprioritering, ja, så tror vi att det ger mer kraft än om vi själva hade gått fram. Så vi har tagit fram en sån, ja, och sen har vi tagit fram, vi har ju inte funnits i Greater Copenhagen Committee så länge, utan det är 3 år, så har vi tagit fram en särskild strategi för gränshinderfrågor. Så de två är de konkreta sakerna som jag skulle vilja understryka. Nu håller vi på att gå in i nästa fas och ta fram en gemensam arbetsmarknadscharter på samma sätt som den här infrastrukturchartern. Och då har vi, jag och Frank Jensen som är presidiet i det här, haft ett första möte med arbetsgivarorganisationerna på den skånska och danska sidan, arbetstagarorganisationerna som LO i både Danmark och LO i Skåne, ja, arbetsmarknadens parter helt enkelt, Sydsvenska handelskammaren, dansk industri och så vidare, och dratt upp hur ska vi arbeta för att ta fram en charter inom arbetsmarknadspolitiken som är underifrån. Där, men den finns inte än, så den kan jag inte ställa några frågor om. Nej, det kan du inte. Det spelar ingen roll hur mycket jag googlar. Nej, men den tog vi nu på vårt allra senaste Greater Copenhagen-möte i juni, okay, att vi ska ta fram en sådan. Ah, ja. Så det arbetet är precis i sin. Och när kommer den då? Under hösten arbetar vi fram den. Men jag tror vi kan bena ut hur den här stunden, ja, vad den kommer att innehålla ändå. Gissar jag i alla fall. Med tanke, ja, på liksom vilka prioriteringar, absolut, jag har gjort. Det, absolut. Vi kan komma till det sen. Men det första vi har gjort är en infrastruktur, gemensam infrastruktur. Ja, ja. Den är ju väldigt viktig. Det är ändå blodomloppet till liksom hela vår integration, att infrastrukturen fungerar. Ja. Hur tycker du, Karl-Johan, att arbetsmarknaden mellan Skåne och Själland fungerar? Den fungerar ju uppenbarligen hyggligt eftersom det är rätt så många som tar jobb på den andra sidan. Men den kan fungera mycket bättre. Vi har ju dagliga problem med pendlarföreningen som ger uttryck för det, bland annat med ID-kontrollerna som, ja, man tekniskt inte löste särskilt bra och fortfarande inte löste särskilt väl trots att det har gått så många år sedan man införde dem. Det är ju fortfarande på det viset att de finns kvar, men man utfärdar ju inte kontroll längre. I Malmö när tåget kommer in vid Hylje så står ju oftast tåget stilla i 10-15 minuter utan att det är någon som kontrollerar passen. Vilket jag då upplevs som väldigt jobbigt för de som reser. Man har ju det räcker med 7 minuter för att man ska uppleva det som en evighet. Ja, man har ju 7 minuter i Hylje, det är ju ett straff. Låg förståelse för varför. Och sen så kunde man ju hantera att, om man nu, vilket jag ändå tror att när det kom så många på så kort tid så var man ju på något sätt ändå tvungen att ha någon form av kontroll. Men då spelar ju bland annat jag in att varför samverkar vi inte mer mellan den danska och den svenska, ja, regeringen när det gäller var sätter vi denna gräns? Man satte den i hjärtat på i Öresundsregionen. Man hade lika gärna kunnat göra det vid gränsen mellan Danmark och Tyskland och tillsammans satt upp en gräns och samordnat resurser. Vi ska inte prata för länge om det. Nej, men jag det finns så många andra arbetsmarknadshinder. Liksom, ja, utan vi kan bara konstatera att på er egen hemsida så står det gränskontrollen ska väck. Mm. Så det är väldigt tydligt. I Greater Copenhagen's hemsida. Precis, ja, visst. Exakt. Det står ju så. Så då vet vi vad statement är i det sammanhanget. Niklas Johansson. Vad har den här frågan för status på regeringskansliet i Stockholm? Vilken du tar om? Öresundsregionen. Öresundsregionen. Integration. Integration. Jag skulle säga så här. Det här är jätteviktigt när vi tittar på hur vi ska integrera Norden och våra arbetsmarknader. Liksom, om man tittar på det här och konstaterar att ja, vad är det, 15 000 som pendlar? Arbetspendlar dagligen. Ännu fler, va? Ja, lite fler, men inte så mycket fler, va? Eller har du sjunkit? Nej, men det närmare 20, men man har närmare 20, ja. Uppgifter. Man har eftersläpande statistik sedan 2015, tyvärr. Ja, och det är klart så här. Tittar vi på en region med 4 miljoner invånare så är inte det så jättemycket, va? Utan där kan vi konstatera att det är en ordentlig möjlighet till ökning. Jag vill också säga liksom att
tittar man på Greater Copenhagen och på hela Öresundsregionen och vad vi har och liksom med gränser mellan länder, så ser man ju också att vi, i mitt tidigare jobb så höll jag på med innovationspolitiken. Vi pratade en hel del om testbäddar och testbädd Sverige eller annat sånt där. Men det som händer, och man kan dra parallellen liksom till betatestan i dataspel eller någonting sånt där. När du skickar ut det här i en verklighet, när verkligheten, alla människornas sökande efter möjligheter över en gräns, det är då man märker alla problemen. Det är då man ser och kan ta tag i de här sakerna. Så att för oss är det lite så att det som händer i Öresundsregionen och hur vi hanterar de frågorna är jätteviktiga för hur vi ska driva de här frågorna med integration, med en bättre arbetsmarknad, med tillväxt, med att ta vara på våra möjligheter. Så att ur det perspektivet, och Ann Linde tog över portföljen för, som nordisk samarbetsminister vid regeringsskiftet i januari. Hon är ju från Helsingborg. Och en, ja, men vi väntar på att det ska kännas i nerven. Ja, vi har en minister från, Helsingborg som säger liksom att det här är en, när hon har tittat, liksom, när vi har lagt upp prioriteringar för nordiska samarbetet, så är Öresundsregionen, det är en av våra prioriteringar. Det här kommer vi titta och jobba särskilt med. Och det handlar ju om att mycket av det här ställs på sin spets. När folk möts, när man testar det här och tar sig an det, så absolut. Betyder det någonting med regeringsskift i Danmark nu? Nu ska ni ometablera lite kontakt. Ja, det är klart att det gör. Framförallt så betyder det ju någonting. Det blir ju alltid så i det politiska samtalet att under en valrörelse och under en period så blir det, ja, men då är man så upptagna med sina inre angelägenheter. Ja, och att det kommer fram en regering, och att liksom, det hade vi också ett halvår utan regering. Liksom. Det gör att man förlorar fart. Och det gäller att liksom se till att man kommer igång och får fart, så att det finns, då har vi en hel del mycket mer förutsättningar för samarbete. Ja. Så att, ja, det gör det. Ja. För att sticka in då? Mycket kort, ja. Mycket kort. Ja, alltså som moderat så brukar man ju inte hålla på Socialdemokraterna. Men när det gäller just det danska valet, så för regionernas utveckling i Danmark, så var det ju faktiskt en förutsättning att Socialdemokraterna hamnar i regeringsställning i Danmark. Därför att faktiskt så hade ju Løkke Rasmussen sagt att man vill avveckla de danska regionerna. Mm. För vår del som Region Skåne hade vi ju inte haft någon direkt naturlig motpart. Vilken generös kille, va? Så det var väldigt generöst, tyckte jag. Men det är slutet av min vecka här i Almedalen. Jag har varit så att jag ska åka hem. Vi ska göra lite heder så får du ha lite snygga uttalanden. Jag ser fram emot det. Elin Gustafsson. Ja. Fungerar arbetsmarknaden mellan Skåne och Danmark? Ja, men som Niklas var inne på, vi vet ju och kan konstatera att väldigt många redan rör sig fram och tillbaka. Det är jättebra, men vi är ju absolut inte nöjda med det. Det är inte good enough att vi vill ju se fler naturligtvis utifrån den möjligheten som finns. Så fungerar, ja, många reser ju faktiskt fram och tillbaka idag och ser det som en naturlig del i sina liv. Men vi har mycket kvar att göra för att det ska fungera optimalt och för att ännu fler ska känna att det är naturligt att röra sig fram och tillbaka. Ja. Precis som jag som kanske bor i Lund och rör mig upp till Helsingborg. Det ska vara precis lika naturligt att kunna ta ett jobb i Köpenhamn. Eller nu råkar du sitta i trafikutskottet. Betyder det att du är helt inriktad på att det är infrastrukturen som är det viktiga? Liksom? Ja, men om jag får lyfta någonting här idag så är det ju absolut det jag skulle vilja fokusera på. Och det är ju därför att vi ser att vi behöver faktiskt en infrastruktur för att knyta ihop hela landet, men absolut visst för att just knyta oss an Danmark och resten av Europa. Så infrastrukturen är absolut kärnan i det. Och där har vi ju nu från regeringens sida mer investeringar någonsin på infrastruktur generellt, men framförallt på järnväg, tåg ut i Europa, nattåg med mera. Efterfrågan är jättestor, men vi måste göra ännu mer. Och där skulle jag ju framförallt vilja trycka på att vi ju har idag bara en fast förbindelse i form av Öresundsbron. Vi behöver fler fasta förbindelser till Danmark i framtiden. Och där ser vi ju primärt att det är HH-förbindelsen som är det som vi ju ser är viktigast i närtid. Det måste komma till ytterligare en fast förbindelse. Det är viktigt för att vi ska kunna ta nästa steg. Det här är en sån viktig region. Och så infrastrukturen måste fortsätta stärkas. Absolut. Känns ju upplyftande med att du nämner HH-förbindelsen, för den har diskuterats sedan 1870. Ja, så är det. Fråga som var så att, det är liksom lite beredningstid redan gjort, så att säga, om man säger så. Där finns ju en del att få gjort. Nåväl.
desto viktigare att komma till skott nu. Därför att det är ju faktiskt så att det är så många människor som reser fram och tillbaka. Och det är för liten kapacitet i dagsläget. Vi måste faktiskt klara av att ha fler fasta förbindelser. Men så länge det är problem med för få tåg och tåg som inte funkar och så vidare, och det är en enda tarm som man ska över. Så är det de facto så som du säger att det är väldigt stor irritation från pendlare. Men det finns andra gränshinder som också har väldigt stor betydelse i det här sammanhanget. Karl-Johan, på Greater Copenhagens hemsida lyfter ni fram till exempel, jag tar tre exempel, på att det är väldigt olika syn på validering av yrkesmeriter och utbildningar. Det är också så att villkoren för folk som praktiserar och är lärlingar skiljer sig väsentligt åt. Och det tredje är, och den är en ganska stor fråga för Skåne, det är att så kallade tredjelandsmedborgare, de har ju inte alls samma möjligheter som en skåning har. Nej. Alltså en som är medborgare. Och vill man då locka till sig talanger från övriga världen så är det ett problem. Och det var ju därför som vi fick en särlagstiftning när det gäller ESS. Ja. Som man kallar för Lex ESS. Ja, en gräddfil där. En gräddfil. Forskare, men det vi behöver ju mycket, mycket mer av att det är enklare att kunna locka till sig till den danska och den svenska sidan talanger som kan bo på ena sidan och jobba på andra sidan utan att... Men de jag nämnde, Karl-Johan, är de viktigaste vid sidan av vad Elin tar upp? Alltså validering av de här hantverksyrkena till exempel som finns rätt så många. Elektriker till exempel, för att ta något konkret, är ju ett problem att du har licenser för att uppfylla att vara elektriker i Danmark och ha ett företag där. Så är det vissa saker som du måste uppfylla för att vara certifierad. Och i Sverige är det helt andra saker som gäller. Och då är det väldigt svårt att kunna verka inom ramen för sitt eget företag på båda sidor sundet när det finns olika krav som ställs på just elektrikern. Och då blir det ju en hemsko, ett hinder helt enkelt. Och det är bara ett exempel av de här hantverksyrkena. Och ska vi få det naturligt, en arbetsmarknad där man kan ha ett företag på ena sidan, en enskild firma, och jobba på andra sidan, så måste ju allt det där bort, alternativt att man får välja vilket regelverk ska jag som företagare få följa. Är det den svenska regelverket eller är det den danska sidans regelverk? Idag måste man alltså följa två olika. Och då är det ju så, Karl-Johan, att du och dina kollegor i Greater Copenhagen, i de här fallen kan ni ju bara vara en lobbyorganisation. Ja. Nu talar vi om nationella frågor. Så att då måste du ju, och du och Frank Jensen och hela gänget, ni måste skjuta upp dem till de danska regeringsföreträdarna och till Niklas och hans gäng. Just det. Så hur riktar du nu frågorna till departementet i Sverige? Nu har vi bokat in här efter sommaren dels ett möte med den danska regeringen, alltså jag, Frank och Heino Knudsen som är tre i presidiet, och också Mikaela Waltersson som är regionstyrelsens ordförande i Halland. Så vi fyra ska åka upp både till Stockholm och träffa infrastrukturminister och andra statssekreterare och departement som är relevanta och motsvarande på den danska sidan. Ja. För att just, precis som du är inne på, Jan, att inte bara prata om det när vi står i paneler utan ha en konkret lista med och också möjliga sätt att lösa de här problemen. För många gånger tror jag att vi bara liksom pekar på problemen och sen så serverar vi inte alternativa lösningar. Ja. Och då står det still. Så vi ska bli bättre på... Väldigt kort historieskrivning då. Ja. Greater Copenhagen är tämligen nytt, men att arbeta med gränshindren är inte nytt. Nej. Det fanns en Öresundskommitté. De gjorde en så kallad 33-lista. Den är snart 10 år gammal. Och det finns ett gränshinderråd, ett gränshinderforum som arbetar med de här frågorna. Men det gäller inte bara Öresundsregionen. Nej. Niklas, hur mycket petar ni i departementet i det arbetet? Hur engagerade är ni i det arbetet? Alltså nationella frågor som har väldigt stor betydelse i regionen. Ja, men det är ju lite grann det som vi prioriterar när det gäller gränshindersamarbetet. Att kunna utifrån portföljen som nordisk samarbetsminister vara lite blåslampa på våra respektive departement på båda sidorna. Och det är liksom, jag vet att danskarna jobbar på ett liknande sätt.
att ta det här. Och då vill jag säga så här, liksom att tittar vi på frågan om validering, om yrkeskvalifikationer, den typen av saker, så tror jag att det är den största och viktigaste frågan när det gäller gränshinder. Att någonstans, jag vet att Danbad Analytics gjorde en undersökning här senare och konstaterade att typ 25 000 människor hindras idag utav den här typen av saker, vilket är fler än idag som pendlar. Ja. Som säger en del om liksom storheten i de här frågorna. Och här finns det, vi har samma typ av frågeställning i hela EU när vi tittar på inre marknaden. Hur får vi tjänsteutövning att fungera när vi har olika nationella regler när man har satt upp? Och det är inte så ofta så att det faktiskt är att vi har olika säkerhetskrav när det gäller elektriker egentligen, utan det har bara växt fram på det här sättet under ett nationellt, under tiden liksom att man har gjort det nationellt. Och hela tiden, och då är det jättebra det Carl-Johan säger, att så här, inte bara peka på problemen, utan vi måste hjälpas åt för att hitta lösningarna tillsammans. Hur får vi ihop det här? Men för oss är det jätteviktigt, och det arbetssättet som vi gör är att... Och då är det ju så, jag kommer strax till dig Elin. Mm. Då är det ju så att de politiker och tjänstemän som är involverade i konkret i gränshindersarbetet, de sitter ju inte och sover. De har faktiskt nått en hel del resultat. Ja. De har undanröjt en 13-14 gränshinder under förra året och ett par stycken nu i år. Ja. Men de löser många fler gentemot Norge än de löser mot Danmark. Varför är det så? Ja, men jag det visste. Jag vet inte om någon annan har en bättre. Men en av de här viktiga frågorna som vi löste förra året handlade just om A-kassedelarna som har varit ett stort problem. Fine, det stämmer, i förhållande till Danmark som har jobbat och har sett att det här är ett stort problem i hur det funkar. Men varför är mer fler i förhållande till Norge än Danmark kan jag inte svara på. Nej, jag vill bara säga, för jag säga en kort? Ja. Det är ju fortfarande tyvärr lite så i Stockholm att man har synsättet att vi ska vara tacksamma för att vi har fått Öresundsbron. Alltså, förstår ni vad jag menar? Vi har ju betalat av den snart själv med egenavgifter. Mm. Så att vi måste ju vända på det där att inte vara konkurrenter mellan oss. Utan det som man gör, om man löser gränshinder, om det är mot Norge eller om det är mot Danmark, ja, i de här gränsöverskridande regionerna, så stärker ju det välståndet och tillväxten för båda nationalstaterna. Vi kommer att höra mer om det, jag lovar, när vi får näringslivets representanter upp. Ja. Elin, nu är din tur. Ja, men jag ville bara säga att jag tycker ändå att Greater Copenhagen som sådan är ett föregångsexempel för hur man just kan jobba för att sätta frågor på dagordningen och jobba konstruktivt tillsammans för att få en större fokus på de frågorna som är väldigt, väldigt konkreta men också större strukturella frågor. Och jag hade också tänkt lyfta A-kassan som ett positivt exempel. Någonting som faktiskt väldigt många upplevde som ett hinder i sin vardag, men där man faktiskt har lyckats hitta en lösning. Och det är ju tack vare ett stort arbete i Greater Copenhagen. Ja. Så att det här är ju otroligt viktigt att det får fortsätta, ja, och att det tycker jag verkligen, så även om vi det då löses fler hinder mot Norge, så får vi med gemensamma medel verkligen se till att det blir ännu fler som löses gentemot Danmark, för det är helt avgörande för vår regions utveckling. En sak till då Elin, innan vi tar upp näringslivets representanter och lyssnar på dem. Du har varit med och skrivit under en motion som en socialdemokratisk motion som handlar om en nationell Öresundsstrategi. Som jag nu har försökt utröna, så är den nedgrävd i ett politiskt maskineri. Jag vet inte var den är någonstans. Kan du hjälpa mig? Vart, ja, men, har den tagit vägen? Ja, men så här är det ju. Motionerna har ju diskuterats i riksdagen här nu under våren. Men jag vill ändå säga det, att det som Niklas här är inne på är ju verkligen att just lyfta att det här är ett prioriterat arbete för regeringen. Och anledningen till att vi som skånska socialdemokrater skrev den här motionen, det är ju för att vi ser vikten av just den prioriteringen. Vi kan inte stå bredvid och säga Öresundsregionen klarar sig själv. Det funkar ju hyfsat bra. Vi måste steppa upp. Vi måste göra mer och vi måste se till att få bort fler gränshinder, och framförallt på infrastrukturområdet. Så en nationell resursstrategi behövs det? Ja, men vi tycker ju det, och det var därför vi skrev den här motionen. Men framförallt skulle jag säga att det är ju ett sätt att visa på att vi politiskt tycker att det här är viktigt. Och ju fler vi är, skulle jag vilja säga här idag, som faktiskt pratar om detta över blockgränserna, gemensamt näringsliv och politik, så kan det ju faktiskt ge resultat. Vi behöver bli fler som pratar om vikten av Öresundsregionens utveckling och faktiskt kroka arm för att hitta de här konstruktiva förslagen. Så att en Öresundsstrategi, absolut, men framförallt så behöver vi handling och gå vidare och se till att röja bort fler. Har du någon kommentar på det, Niklas? Nej. För mig, jag är ju sån här som tycker att det är väldigt, väldigt intressant och viktigt att liksom så snabbt som möjligt ner i sakfrågorna och lägga resurser och tid på.
och tycker att det här gränshindersamarbetet, så som vi har börjat göra det här, det är väldigt effektivt för att komma ner på enskildheter och sånt där. Jag har inte riktigt funderat över liksom behovet utav en nationell Öresundsstrategi. Medan däremot, det är ingen tvekan om att vi måste ta, och det är lite det jag ville lyfta inledningsvis, det här att det här är en region där allt det här prövas. Dels därför att det är så många människor med så många, för det spelar roll, det är individer som ska röra sig och göra det här. Och då, ju fler det är som utsätts för alla de här olika delarna, ju fler saker kommer upp, och så får vi liksom attackera dem en efter en efter en för att se till hur kan vi lösa det här. Okej, då gör vi så här att nu förvandlar vi er till en halv avbytarbänk. Mm. Ni liksom komprimerar er själva. Nej, ni stannar kvar. Stannar kvar. Ni komprimerar er själva en aning, står där som en trio vinnare i Melodifestivalen, och så kallar vi upp två representanter för näringslivet som lever med detta i hög konkretion. Nämligen Hella Lenius-Pallesen som är, representerar Öresunds advokater, och Bert Nordberg, bland mycket annat ordförande i Vestas och TDC. Kom över här, Bert, så att ni hamnar i centrum här nu. Och då, Helle, så undrar jag främst, du i egenskap av advokat är expert på de här frågorna. Vad är det för konsultationer ni måste hjälpa till med? Alltså, jag kommer ju för det heter Öresundsadvokater, och det som vi ju hjälper till med att uppleva, det är den här med, när plötsligt det har uppstått en konflikt, det kan vara att man har anställt en person och så vill man gärna over med den person igen, eller et foretagende er lidt usikker på, hvad skal vi egentlig gøre? Skal vi etablere os en filial i Sverige eller i Danmark? Eller? Det er sådan en fråga, vi har op i. Vilka hinder upplever era klienter som de största och svåraste? Jeg tror faktisk, det er det, at reglerne i Sverige og i Danmark er så ulike, altså på arbejdsmarkedet, ikke? I Danmark er der jo lidt den der hire and fire kultur på arbejdsmarkedet. Og iblandt så tror en dansk arbejdsgiver, at man bare kan give en i Sverige sparken. Og så står man er lidt usikker på de svenske regler, at det pludselig er helt anderledes. Så det tror jeg faktisk er det, som er det. Og du tænker sikkert både på sociale afgifter, for eksempel, som fungerer anderledes. Altså mange danske er lidt usikre på det her med sociale afgifter. Man har hørt nogle ting om, at man skal betale 133 kroner, hver gang man skal betale 100 kroner i Sverige. I stedet for at løntager for sig selv. Faktisk. Ja. Det er nok mest det, at reglerne er så ulike. Har man først er det ikke lidt naivt at tro, at store nationella system skal ændres på grund af, at vi er et gäng i Øresundsregionen, som tycker det? Det er muligt, at og jeg tror heller aldrig, at det kan blive sådan, så reglerne bliver lidt de samme. Men jeg tror i alle fald, det bliver vigtigt, at man har vældig god kendedom til, hvor det er i det andet land. Forstå. Bert Nordberg. Du skickade ett mejl till mig som var himla kul. För att där stod liksom hela rubriken för ett brandtal som du kan hålla. Ja. Bättre än kanske någon annan. Där stod Köpenhamn är Malmös räddning. Ja. Ja. Nu får du chansen här att elda massorna. Ja, nej, jag har ägnat mig åt en demografisk undersökning av befolkningen i Köpenhamn och befolkningen i Malmö och Skåne. Och då är det så att Köpenhamn har en åldrande befolkning. Man har i stort sett ingen arbetslöshet. Och man är väldigt restriktiv med att ta in invandrare. Sverige är tvärtom. Vi är unga. Ja, jag ser det. Vi är unga i Malmö. Och vi har en medelålder som är väldigt, väldigt låg. Och vi har varit generösa i vår invandringspolitik. Och vi har arbetslöshet. Om du då för tillsammans de här två kurvorna, då får man den optimala staden. Så för mig är det en självklarhet att Malmö och hur politikerna ska rädda Malmö, det klarar man inte från Stockholm. Det får bli Köpenhamn. Där finns jobben, där finns framtiden. Och därför så behöver vi en kommitté som gör det lite enklare att resa över. Vi behöver fler förbindelser. De har byggt en tunnelbana i Köpenhamn. Vi bör ha en tunnelbanestation i Malmö kopplat till detta. Ja. För att det kommer att vara
om det är några tusen idag så kommer det vara 30-40 tusen. För att annars är det ingen som tar hand om Frank Jensen när han blir gammal. Det kommer att vara folk från Malmö som gör det. Det är ju redan så att det är folk från Malmö som sköter Kastrup till exempel. Ja, det är väldigt svenskt där. Det är ju ganska, alltså Kastrup, om du loggar in i ett flygsystem och vill flyga från Moskva till Malmö så skickas du via Arlanda. Ingen talar om att Köpenhamns flygplats ligger in till Malmö. Är det så? Ja, så är det. Så att vi har lite IT-problem i det här. Att det borde heta Malmö-Köpenhamns airport. Ja. Det skulle lösa även... För att konkretisera, alltså är din vision sådan att du menar att skulle man kunna nå ett system där det är lika lätt att ta ett jobb på den sidan som på den sidan, oavsett var man bor? Ja, alltså jag tror man skulle kunna... Alltså, Thomas Östros gamla avtal är ju nu föråldrat och måste moderniseras och man måste tänka om. Och i den här arbetsregionen så måste vi ha ett sätt att anställa folk som är likvärdigt. Vi måste komma överens om det. Jag har löst det i det företag där jag är ordförande, så har jag ett kontor i Malmö för Västas och ett kontor i Kastrup. Och så liksom är det gränshinder så får man väl sätta sig på Malmökontoret och jobba och går det att komma över och så vidare. Så jag, men det ska inte behöva vara så, det ska vara enkelt och så vidare. Men menar du att Niklas och hans danska kollegor ska knäcka alla de olika? Nej, men det här kommer att lösa sig automatiskt. Vad fan ska Danmark göra? Alltså de får ju liksom... De får komma till Malmö och sätta upp en arbetsförmedling. De har inget val. De har inget val som deras population ser ut. Va? Medan vi har inte den... Alltså jag söker då ingenjörer, välutbildat folk och så vidare. Jag får hitta dem i Danmark till företaget och så vidare. Så vi har lite olika problem. Men det finns enkla jobb, som politikerna kallar det, som är ganska många i Danmark. Danska restauranger är nedlusade med svenska servitörer och kökspersonal och så vidare. Jag tror liksom att om man ser Malmö som en förort i Köpenhamn, Gud förbjuder det, säger man kanske som politiker, men om man gör det så och ser det som en naturlig del i arbetsmarknaden så kommer vi lösa problem som vi har med arbetsmarknaden. Jag tror vi kommer prata om arbetskraftsbrist. Det gör vi redan i de kvalificerade yrkena. Och i Danmark kommer man prata om det även när det gäller Kastrup. Har du gjort dessa tydliga markeringar till dina kollegor i topparna i danska näringslivet? Ja, alltså jag träffar ju dem ganska frekvent. Ja, visst. Men de håller nog med att vi måste göra det lite enklare. Det är inte så lätt, det finns ju en historik här mellan Danmark och Sverige och så vidare. Det är inte så att man som svensk är världens populäraste person i Danmark. Det finns en lång historik och sådär. Ja. Men om man ser förbi det där och försöker vara mer praktisk och prata sakfrågor så är vi inte så, i alla fall skåningar och Köpenhamnsbor är inte så skilda för varandra. Helle, det Bert säger nu, är det liksom aningslösa visioner eller är det faktiskt någonting som går att åstadkomma? Alltså, jag tror i alla fall det här med att man måske kunde lempa lite på reglerna. Det kunde vara möjligt, särskilt om det är sådan någon som Bert och andra från näringslivet som kommer och slår i bordet hos politikerna och säger vi vill ha det sådan. Och det bästa där kan hända är ju egentligen i Danmark att det blir ännu mer brist på arbetskraft. Ja. För ju mer att behovet för att få svenskar är, jo mer positivt blir de danska politiker också till att kanske väl vara lite mer experimenterande och lite mer flexibla i det här. Och det är helt rätt, alltså svenskar är otroligt populära som anställda i Danmark. Vi är billiga. Ja, och I är som lite som de snälla barn, du, ni kommer till tiden och ni passar jobbet och sådan, så det är populärt. Men jag tror inte att det kommer från politikerna själv. Jag tror lite det ska vara näringslivet där kommer och säger vi vill ha den. Ja, men det är bara frågan. Niklas, tror du att marknadskrafterna på något sätt kommer att lösa en stor del av de problemen som vi har listat som administrativa? En del av de administrativa problemen, nej, när det gäller regelverk och sånt där som kommer behöva adresseras politiskt. Men jag håller helt med att grunden i hela drivkraften är ju marknadskrafter. Det är individer som måste ta vara på det här och företag. Så att det ligger väldigt mycket i liksom den pressen som kommer utav efterfrågan på detta. Hur löser vi det här, det som folk vill att ska göra?
Men jag tror att vi kommer behöva hantera en del politiska och regelverks saker i det här hela tiden. Det kommer man nog inte ifrån. Jag skulle verkligen vilja stödja Malmö Köpenhamn Airport. Det tycker jag låter roligt. Ja, det är ändå, men alltså om jag får ge lite feedback. Den räknar ni inte hem på tre. Den går inte hem, eller hur? Ja. Politikerna har något som heter Nordiska ministerrådet. Ja. Under nästa mandatperiod så får de gärna uträtta någonting som märks. Det hade varit väldigt bra faktiskt. Jag tror faktiskt att de uträttar en del, men jag är kanske... De är involverade mycket i det här gränshindersarbetet. Ja. Det är de ju. Det gör vi. Elin, hur ser du på detta som Bert och Helle säger? Nej, men jag tycker det är ju ett väldigt tydligt exempel på att vi ju med gemensamma krafter måste faktiskt fortsätta att jobba för att nå det här. Och precis som Niklas inne på så tror jag att politiken måste göra ännu mer och kan möjliggöra för mycket mer gränshinder att försvinna, som jag redan har varit inne på. Väldigt lågt hängande frukter. Men framförallt så måste vi ju gemensamt göra detta. Därför att det är ni som möter varje dag exakt hur fungerar det att vara anställd och vilka krav ställs. Och ni har de känningarna med era kollegor runt om i näringslivet. Så det här är ju, tycker jag, otroligt viktigt att vi har en fortsatt dialog och har samverkan om detta. Annars kommer vi aldrig nå fram. Så det tycker jag är väl det viktigaste jag hör utav detta. Kroka arm, och för att politiken ska kunna göra sitt och näringslivet och andra delar ska kunna göra sitt. Jag ska ta en lite avvikelse från ämnet som jag tycker är ganska viktig. Och då riktar jag frågan till dig, Helle. Och det är att det handlar också om bilden av varandra. Mm. Och Bert målar då förtjänstfullt upp en bild liksom av att kompetensen finns i Skåne. Men då påstår jag att bilden av Malmö i Danmark, det är ju att det är ett kriminellt näste som man ska hålla sig ifrån. Alltså, där får jag tyvärr nog säga att jag syns att pressen gör väldigt mycket där. Alltså, i Köpenhamn, det man hör om Malmö, det är bara kriminalitet. Man hör aldrig om alla de positiva. Har jag så rätt? Alltså. Ja, det har du. Och det gör ju också att många sådana är lite försiktiga med att flytta till Sverige. Jag skulle verkligen vilja önska mig att många av de som jobbar med kommunikation ville jobba mycket mer med alla de positiva bilder av Malmö. Och för de historier över på den danska sidan. Det är för mycket sydsvensken om kriminalitet. Snackar ni om sånt, Karl-Johan, i Greater Copenhagen? Ja, det gör vi. The bad image. Liksom. Ja, men det har inte varit så mycket diskussioner om just det. Utan det blir ju mer de här fysiska hinderna i infrastruktur, alltså, och arbetsmarknaden. Men det är ju det finns ju den bilden av Malmö. Och det är klart att hur mycket som är en riktig bild och hur mycket som är en fejkad bild, det kan man ju alltid diskutera, men det är väl klart den att den var riktig, men den är ju inte hel. Nej, det är det som är grejen. Ja. Ja. Men jag skulle vilja bara göra det där att jag håller med om att det är lite tråkigt dock att det här att arbetsmarknadsbristen i Danmark nu gör att man ser att danska politiker som Frank Jensen och andra är mycket, tycker jag, utifrån mitt perspektiv, mycket mer intresserad av att diskutera den här integrationen med nya förbindelser och så vidare. Att den har liksom tvingats fram av arbetskraftsbristen. Men det är lite synd att det är på det sättet. För jag tyckte det var mer visioner innan man fick bron på plats om Öresund än vad det blev av det sen efter. Så vi har haft kanske nu firar vi bron 20 år nästa år. Och det har ju varit ett antal år, alltså rätt så många år, där det har stått still. Alltså både om det har varit en blå eller en röd regering på den svenska sidan, att man liksom har bara vi har ju alla liksom pratat om det finns en potential, men vi måste ju gå från ord till handling. Och Niklas och Ann och gänget, de förbereder ju ett jättepartaj. Jo, men därför så är, hade jag varit den här motionen som du la, hade jag varit en S-ledamot till er kongress så hade jag ju röstat för den om en Öresundsstrategi, nationell Öresundsstrategi. Men det är ju det som Niklas nu jobbar. Ja, och det är den som. Okay. Ja. Okay. Bert, finns det... Vi förstår din vision, vi fattar vad du säger om marknadskrafterna. Finns det någon form av Alexanderhugg man skulle kunna göra för att påskynda processen? Nej, alltså jag tror inte på hockeystickkurvor, jag tror inte på såna här snabba saker, men om två ministrar sätter sig ner tillsammans som är statsminister och säger att vi ska göra gemensamma
anställningsregler i Öresundsregionen så hade det varit ett Alexanderhugg. Men jag tror att det är så komplext för att jag har lön i Danmark och betalar skatt och betalar arbetsmarknadskostnader och sånt av min lön. I Sverige har man valt att ha sociala avgifter och en helt annan setup. Jag vet inte riktigt hur man ska lösa det snabbt om det är ett Alexanderhugg, men det måste ändå bli naturligt. Och det håller du på att bli att som svensk jobba i Danmark och som dansk kunna jobba i Lund. För jag anställer ju folk till Sverige från Danmark, så att det är på båda sidor. Ja, precis. Speciellt på de högre tjänsterna så är det lite lättare, för där har man ju expertskatt i 5 år i Sverige. I Danmark har man 7 år nu, så att vi får behålla dem i 7 år i alla fall i Danmark. Där har man inte lyckats heller att lägga dem exakt likadant, expertskattreglerna. Jag vet, jag tror inte på Alexander. Jag tror att man måste nöta på den här stenen och sakta med säkert. Men jag tror att det är dags att börja göra en trappa mot en vision om hur det ska fungera. Och sen ta de små stegen. Några hopp där går inte, för att man måste liksom ta varje fråga i sitt. Men någon måste sätta sig politiskt och fundera på hur fan ska det fungera här? Hur ska arbetsmarknaden fungera? Och här är bilden. Och för att nå dit så har vi 28 steg vi måste gå. Va? Och där tror jag, det där är politiskt arbete och det är inte min hemmabana. Jag kan sälja vindkraft, det är jag bättre på. Hur optimistisk är du, Karl-Johan? Jo, men jag är mer och mer optimistisk, för att nu har vi ju Öresundskommittén hade ju sin roll att fylla och sin funktion, men sen märkte vi ju att vi måste ta ett steg till, och nu har vi ju då Greater Copenhagen Committee där vi har Region Halland med, som jag sa, och vi har inte bara de här 4 skånska kommunerna som Öresundskommittén hade, som ligger Helsingborg, Landskrona, Lund, Malmö, utan nu har vi ju alla 33 skånska kommuner, vi har alla de själländska kommunerna, så det är en helt annan liksom uppslutning. Men inte är engagemanget särskilt stort i de bortre själländska kommunerna? Nej, men det är klart att som du själv sa innan, vi sitter ju inte på alla verktygen, utan det ligger ju på riks- och den statliga nivån. Men det är ju viktigt att vi för fram och lobbar med kraft. Och det vi gör nu är ju att vi kopplar på arbetsmarknadens parter, precis som ni har varit inne på, att arbetsgivarorganisationer och arbetstagarorganisationer, så att vi kan beskriva hur skulle vi vilja ha en fungerande arbetsmarknad som är gränsöverskridande. För det är först när vi har beskrivit den mer i detalj som jag tror att någon på den statliga sidan, på den danska och svenska sidan, faktiskt kan börja sitta ner och säga hur gör vi då handlingsplanen för att nå dit hen. Eller har Öresundsadvokater någon form av litet Alexanderhugg man skulle kunna åstadkomma? Jag tror man skulle våga att vara det ekonomiskt fördelaktigt att ta ett jobb på den andra sidan. Att göra det attraktivt. Vi pratade lite tidigare om det här med Lex ESS, ja. Den särskilda regel som har... För där kan man säga, där var man i den, eller är, har varit i den situation att man behöver simpelthen kompetens där. Och så har man gjort det skattemässigt lite attraktivt att flytta från den ena sidan till den andra sidan. Det syns jag man skulle göra i lite andra situationer. Öppna lite upp. Ikke ha så mycket fokus på om nu den sista krone nu också blir placerad rätt på hver side af sundet, men våge lidt mere. Det tror jeg vil være bra. Niklas, hvad hænder rent faktisk i næste steg på nationell nivå i de her frågorna? Oj. Nej, men dels skal vi säga så här. Vi har ju ett gränshindersamarbete som jobbar liksom kontinuerligt. Som sagt, var förra året 14, redan några hinder i år inom liksom det nordiska samarbetet. Men en del av de 14 var mycket små som berör mycket få. Ja. Absolut. Och jag tror att så här, liksom, ska vi titta på några av de här sakerna? Jag tror inte heller på Alexanderhugg på den här biten. Det är väldigt svårt. Men ska man komma framåt så tror jag att en jätteviktig sak där, ha med arbetsmarknadens parter. Hur diskuterar vi det? I det svenska systemet så är det avgörande för hur vi hanterar arbetsmarknadens frågor. Därför att där är arbetsmarknadens parter väldigt, väldigt viktiga. Och de diskussionerna har vi ju i Sverige också nu när vi ska ta av en sån här sak som etableringsjobben. Det här är någonting som arbetsmarknadens parter kommer överens om och kommer till oss och säger så här vill vi lösa det. Och att då kunna hantera det. Så att jag tror fortfarande så här, gränshinderfrågan och alla de enskildheterna. Vi tar upp dem, vi driver dem, vi försöker jobba här. Vi får hjälp utav varandra med just Migrator och Bookbanken. Så här kan lösningarna se ut. Och att ta den diskussionen, för att det är svårt med Alexanderhugg i de här. Och sen har vi, det kompliceras liksom, vissa saker måste hanteras på EU-nivå. Kan vi inte hantera själva oss emellan?
Men vi ska också titta inte bara på de här gränshindren, också på alla möjligheterna som finns. Liksom. Tar vi ESS Max 4, vad det betyder för regionen, hur vi jobbar med hela klimatfrågan, hållbarhet, innovation och hur vi sätter regionen i fokus på de här områdena. Här finns det enorma möjligheter. Okej. Det är dags att runda av. Men då ger Carl-Johan chansen som näst formann i Greater Copenhagen att göra det. Och då vill jag veta, hur gör ni Greater Copenhagen? Hur går ni från att vara en trevlig, bra diskussionsklubb till en rytande lobbyorganisation som överträffar Svenska Jägarförbundet i inflytande? Ja, då måste vi ju ta lite dopingmedel. Så vi blir aggressiva. Nej, men det är ju rätt. Det är ju det vi nu har försökt förändra, att vi ska sitta ner och träffa med de som verkligen har makten att förändra. Och det är därför som vi har bokat in möte med statssekreterare både på den danska och den svenska sidan. Så i höst så kommer Frank Jensen och jag göra den turnén. Så nästa år, förhoppningsvis, om vi står här på denna scenen, så ska jag kunna redovisa lite mer konkreta saker i den här arbetsmarknaden. Ett litet Alexanderhugg som gör Bert mycket mer nöjd. Absolut. Ja, vad bra. Det är min förhoppning. Okej, då är jag orättvis igen. Jag exkluderar Helle. Och så frågar jag, vem av er var det som kunde vara 1,5 och 4,5 blir tillsammans? Ja, jag räckte upp, men sen har jag ju glömt bort den siffran. Ja, okay. Men någon annan som vill försöka? 1,5. 145, Joakim Olén är flytande på danska, så det är också fusk. Men det är ju rätt, va? 145 helt enkelt. Och sen var det ju, det kan ju, stram kurs. Stram kurs, vad var det? Ja, det är ju det här partiet som inte kom in, men som var väldigt extremt högerextremt. Extremt högerpopulistiskt, lett av Rasmus Paludan heter han, va? Var det? Och hur var det nu med kunskapen om Mikael Poulsen och vilken grupp han leder? Återigen så slutar jag av. Det tror jag Bert kan. Jag kan bara rock och pop. Jag går gråtande ifrån det här seminariet för att vi talar alltså om Nordens bästa hårdrockband som heter Volbeat. Och detta ingår i allmänbildningen att känna till, så sätt igång och lira. De är fruktansvärt bra. Liksom Niklas Johansson, Elin Gustafsson, Carl Johansson, Bert Nordberg och Hella Lenius Pallese. Tack ska ni ha! Tack! Tack.